Med 12 rum. Vi har fått delarna utfrästa här i plexiglas. När man bygger det här så måste man tänka på att det ska vara säkert för hamstrarna så att de inte skadar sig. Dessutom så måste golven vara utbytbara för att de kissar och bajsar lite mer än vad vanliga skådespelare gör. Här vi har fått problem med att lamporna lyser lite för svagt. Så vi måste höja spänningen från 12 volt till 24 volt. Så det är pilligt. Men förstoringsglas och pinsetter. Tricket. Min uppgift är att kasta hamstrar, se till att hitta bra karaktärer för de olika rollerna. Jag har 3 stycken hamstrar av varje karaktär som fungerar bra tillsammans. Att de inte slåss, att de är vana att gå ihop, men också att de är look-alike så att vi får byta ut annat till exempel så att det blir en ny som får jobba. We wanted to make a universe about people living in a shared flat. We wanted to twist it a bit, so that's how we fell for the hamster idea. Du kan ha en kull med 12 hamstrar, men du har 12 olika personligheter, så därför har jag tagit med flera stycken för att hitta hamstrar som har den personligheten de ute efter. Mm. Alltså det man har att jobba med, det är drivkrafterna, mat och sexuell fortplantning. Roger har nu precis fått 2 kalla stenar här för att han har precis varit inne och filmat. Hamstrar är ju inte vegetarianer, utan när de äter snigel eller en mask eller en skalbagg eller så, beroende på vad de kommer över. I'm really looking forward to the part where Roger, the older hamster, comes back to his flat after being out in town eating a kebab. That can be really interesting to see.